äntligen. Jag ska skaffat ett helt nytt jobb nu. Så dra en like på videon. Dra en sub. Så då går vi in och kör vi. Let's go. Jag saknar utanför nu. Let's go. Det är då fan. Kung. Jävlar vilken kamera. Det är nog det sjukaste kameran jag sett tror jag. Fan ingen plats. Eller vänta. Ska jag lägga den här då? Ska jag lägga här? Nej. Lägga den här. Kom. Flytta på den här då. Lägga den. Sovrum och toalett på samma ställe. Vi tar ett bad här. Det luktar jävligt illa tydligen. Igen också. Nu kan vi på toa också. Vad betyder heat? Är det typ det är varmare här vadå? Jag är sjuk vadå? Har jag webben nu? Nej, inte än. Okej, nu sätter vi upp våran OBS här. Stream key. Varför är den då? Job king. Oj. Skin case. Ej, vad är det här? Åh, man kan öppna cases, bror. Vi måste köra. Kom igen. Gick back som fan. Jag ska fan köpa den dyraste. Jävlar. Jag ska öppna den här. Jag öppnar för 200. Då kör vi. Åh jävlar. 200 kostar den. Åh rip alltså. Nej. Hey. Let's go. Element. Okej, okay, vi fixar element. Element. Fireplace kanske. Min VPN. Är den klar? Jag såg det. Gambling motivation. Jag måste köpa kläder då. Det är för fryser. Där. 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 Och den där. Boom. Okej, okay, nu ska jag sätta upp resten av mina prylar här. Vi håller mikrofonen då. Det vill vara sådär. Om. Easy. Jag ska sätta streamingrummet på toaletten. Och då är det här toalettrummet? Oh, men jag är tillbaka. Jag lovar att jag ska kolla nästa stream. Ja, ah, det är nice toppe. Kung är du. Där kommer tillbaka. Nej. Vad fan kan jag inte sätta den här för? Måste jag sätta den här på bordet? Jag vill ha streaming view. Där blir perfekt. Oj, oj, oj. Okej. Nej! Men hallå? Hur köper jag såna saker? Hur köper jag sån? Katten, hur köper jag en sån här... Det finns ingen sån här grej som man köper. Jag har bara 189. Element, hur köper man element? Är det AC jag ska köpa? Har inte råd! Hur är jag ändå då? Jag har inte råd ju. Men nej. Kan man inte locka dem? Okej. Okay. Hur får jag min streaming key då? Alright. Här är streaming key. 6029. Nej, 6026. Öj. Okej. Okay. Hur ser jag mig själv? Öj, där är jag. Kolla. Kolla. Jag sitter fucking baklänges. Hey, no one is watching the stream. Alltså kolla, sitter fucking baklänges. Hey, frame dropped för fan. Måste fan dra ner kvaliteten. Rätte. Fan. Jag droppar ju frames. Så fan. Helvete. Jag är hungrig igen. Helvete, måste köpa mat. Så. Måste flytta på den här stolen också. Ni är fan fel håll. Måste ha cash, jag har inga cash. Maten. Där ja. Bom, nu jävlar ska vi bli big streamers här. VPN, start VPN. Kolla det. Vad är mina kläder förresten? Jag beställde inte kläder, chatten. Chatten. Jag beställde fucking kläder. Jag kan sitta naken och streama, eller? Hallå, när kommer mina kläder? Så, och sen kan vi så. Då fryser du ihjäl mig. Vilket sms? Hej. You have a new bill that you have to pay. Skitroligt sms. Ja, oh, skitkul. Fan är bilden då? I. Fan, vilka snygga skor.
Hälsa Malin mig. Yes, gör hon det på riktigt. Nej, men du måste hälsa tillbaka direkt alltså. Så nu har jag kläder. Nu kör vi stream här. Let's fucking go. Very cold. Hur får jag pengar då? Hur fan får jag pengar? Jobbking. Vi måste ha ett jobb. Oh shit. Nu jävlar. Nu är grejen. Kom då. Va? R. D. I. V. R. D. I. V. Hacked locked. Taxi driver ska jag ta. Uber driver. Vi kör den här då. Get to work. Okej, hur gör jag jobbet då? Let's go. Fan, den här är sned ju. Kolla, jag ska flytta på den här. Okej, hur gör jag jobbet? Eller var ser man med klockan här? Men det är på telefonen då. Okej, jag hinner streama en stund innan jag ska gå till jobbet. Så, OBS. Start. SMS. Yeah boy. Vad, jag droppar i frames? Chatten, varför droppar jag frames? Och vad fan är mina kläder? Nej, jag måste stänga av det här. Vad fan är mina kläder? De har ju på mig. För datorn är badrummet. Det är min streaming. Det här är inte, det här är badrummet, chatten. Det här är mitt streamingrum. Jag ska lägga den här också. Det är så här. Men varför får jag frame drops där? Recommender bitrate. Jag sitter, kolla. Jag chillar bara. Hello. Fan, ingen ska kolla min stream. You're choosing sitting on a computer at the computer. Yes, I'm very sorry. You are all stupid. Where are my views? Har jag två... Lululululul. Do not... Can you introduce a product you like for money? No, I don't. I do everything for money. Nej. Klockan. Jobb. Jobb snart. Nej, sorry, satt där, måste jag av. Hej då. Har det gött. Ja, men här, nu ska jag jobba. Rätt hej. Nu ska vi. Okej, hur gör man jobbet då? Hur gör man? Åh helvete, vad fan är stan då? Hit ska jag. Just det där, pizza place, drar vi dit. Flytta på er! Flytta på det! Nej, jag sitter fast! Jag sitter fast, för fan. Kom igen! Lås! Kom igen! Det finns ingen turbo! Alltså, du skämtar att jag fastnar! Kan man putta på biljäveln, eller? Alltså, jag sitter fast! Jag backar nu. Men kolla. Hur ska jag komma här? Kan man flytta på bilen eller? Min bil är fast. Jag kan inte komma till jobbet. Min bil sitter fast. Kan jag ta en annan bil eller? Går du ta en annan bil? Kan jag ta den här bilen? Nej, men mitt jobb är att köra bil. Då måste jag ha biljävel för fan. Helvete. Jag tar den här. Fuck. Kan man ringa en bergare? Nej, jag fortsätter att köra. Vi kör tills vi kommer fram. Nej, det är ingenting. Jag sätter backa allting. Gå fan inte. Nu måste jag springa hela vägen dit. Okej då. Det tar 50 år att springa dit, kolla. Jävlar, om ni inte en taxi där borta. Vad fan ska jag göra? Okej, först är jag nu. Så jag går till affär och köpa käk. Jag är jävligt hungrig just nu. Oj. Tjena staden. What's popping, min? Right. What? Jag fick inte köra ens. Jag är hungrig som fan. Finns det mat? Åh, jag måste springa tillbaka igen. Fy fan. Vad jobbigt. Pizza. Nej, kan man inte köra mat här eller? Vad finns det mat helt ärligt alltså? Jag måste ha mat. Nej, vi kollar runt lite. Tjena super. Big streamer, here I come. Ur vägen. Jag är skitkänd. Åh, här finns det mat. Kan jag äta den här maten? Jag menar, jag måste äta. Det är ju fett mycket mat. Hej! Alltså 200 IQ på den här. 200 IQ på den här. Ej, kolla vilken dålig taxichaufför. Fan vad dålig. Ja, då springer vi hem då. Hej! Fan, har varit inne i mitt hus. What the fuck?
Så ni jävlar. Har glömt att stänga dörren. Ja, det är därför. Ah. All right. Nu streamar vi då lite igen, tycker jag. Först är det på mat. Jag kan streama här så länge. Vilken donator? Va? Two viewers fight each other. Ban them both. Boy. Ben, här kör vi. It's streaming time. Oh, someone in the chat insults those who subscribe or donate, va? Ben, all his family. Oh my god, alltså. I want to be a streamer too. Build... Oh. Men! Vi ser med donationer. Jag kommer snart. Jag ska äta min mat. Ska vi streama något spel? Åh, oh, jävlar. Jävlar, 9 views har jag. Vi kör game. Fuck. Okej, inte game. Vi kör fullscreen. Jag har 6 viewers. 9! Ej! Talk about autistic things to improve the quality of the stream. Står det så? Autistisk. Autistisk. Ah, skitsamma. Åh, 17! Let's go! Chatten! Kolla, han använder... Ja, visst, han använder visst musik. Så är det, kolla. People wondering your opinion. Say one that tell your real opinion. Oj, oj, oj. Hur är klockan? It's time to joke. Make a cheap joke. Cheap joke. Men vad fan! HN viewers? Let's fucking go, boys. Åh, nej. Oh shit. The people who say your conversation is boring. Well, let's go then. Aha. Okej. Okej, nu får inte jag skriva mer. Jag stänger datorn. Oj, oj, vad är det här? Streamer skills. Va? Det var coolt. Okej, vi går och sover. Snack, snack, snack. Nu kör vi.